Här är ju inte politiskt arbete precis, men... Ja, men det jag sa nu, är det politiskt? Du jobbar som... Jag är politiker, men jag lever som jag lär. Ja, det är fantastiskt. Du gör allt själv, du. Du har en ställning i folk, nej. Du gör det själv. Jag gör det själv, och så plockar jag själv, och så rensar jag själv, och så kokar jag det själv, och konserverar själv, och lägger det i frysen. Vill du att hela Sverige ska bli självständig? Allesammans? Nej, det tror jag inte att det skulle gå bra, men... Varför inte det? Jag tror att det skulle bli lite väl trångt på landsbygden, men... Nej, trångt, alltså det kan... Så som du gör, allesammans, istället för att anställa folk. Ja... Bättre du gör någonting själv, då? Nej, men vi behöver nog anställa folk som arbetar för industrins skull. Ja, men industrin kan du bara glömma, för vi kan konkurrera med Kina, Indien och Indonesien. Det går inte i längden. Nej, och det är konstigt att man kan skicka svampar från Sverige till Kina för att få dem rensade och tillbaka. Va? Igen. Är det sant? Ja, visst. Har du hört så springa allt? Ja, men det är ännu värre. Man gör samma sak med strömmingen. Strömming från Östersjön. Strömming? Strömming, fisk. Som man köper här nu? Ja, den skickas ner till Portugal. Och där blir den rensad och filerad, och så kommer den tillbaka i frysbilar. Åh fan, är det så? De påstår att det kommer från Östersjön direkt alltså? De kommer från Östersjön, men de kommer inte direkt. Ja, du får inte köpa. Det finns inte orensad fisk att köpa. Nej, inte. Det är sällan man får det. Det görs i Indien, Kina sa du? Ja, nej, det går till Portugal. Portugal? Det går till Portugal. Men bären som vi har och som vi plockar... De går ju ner till Österlandet. De går ner till Kina, och de går till Indien och till Estland. Och så kommer de tillbaka till året? Nej, en del kommer inte tillbaka alls. De äts där nere och betalas. Vad kommer så att det blir så korruption och hur springer alla allt? Helt vanligt. Ja, men vi är ju lika vansinniga själva. Ja, men... Vi köper ju underliga frukter nerifrån Söderhavet. Ja, jo. Och så äter vi dem. Det har inte med det här saken att göra. Ja, men vi skickar inte tillbaka i alla fall. Nej, det gör vi inte. Nej. Det gör vi inte. Vi rensar med. Nej, men det är billig arbetskraft. Utnyttjande av arbetskraft. Ja, fan, det är springa. Jag trodde det var maskiner som filet är. Ja, visst, men någon måste sköta maskinerna. Är det så springa? Eller? Det är så vansinnigt. Ja, så det är märkligt att Norge har kvar lite fiskindustrier. Ja. Och att de inte lägger ner det till andra länder. Ja, men det gör det ju. Det har gjort i många år. Ja, det har de gjort också. Med flyparna till och med hört. Laxen är allt möjligt. Sikkert till andra fjärde landet. Och det är så dumt. Ska jag köpa en bukett blommor till någon som jag går här och köper det? Då är de odlade i Brasilien eller Ecuador i konstiga växthus. Ja. Och så, nej, jag tycker vi har fjärmat oss ifrån naturliga livet. Ja, men vi måste få stoppa all import av... Nej, vi kan inte stoppa importen, inte, men vi måste visa på att det är bättre att göra det själv. Ja, men det var ju nedlönda i så fall. Då var ju ner på noll vi gjorde. Ja, men vad tror du jag har för lön när jag står och gör det här? Ja, det är inte mycket. Nej, men jag har en stor glädje av det. Men du har mycket lön som politiker. Vad har du lön som politiker? Är det någon som vet det? Nej, jag har inget lönsamt. Jag bara försörjer mig själv. Ja. Vad har han kommunalråd i lön för exempel i morgon, tror du? Är kommunalråd. Vem som blir kommunalråd? Nej, vad har mycket han i lön i morgon? I snitt i Sverige, tror du? Ja, men 45-50. Ikke mer? Men ja, de har väl andra biintäkter vid sidan, har de ikke det, tror du? Det är med olika... Ja, det har de kanske, men vi i Sverige har lågavlönade politiker jämfört med många andra länder. Jaha. Lågavlön, ja. Ja, fast det är många som tycker att det är hög lön. Jag menar, jag satt ju i riksdagen och de tyckte att ja, men nu tjänar du så bra. Det blev inte så mycket över. Jag fick ut 26 000 kronor och hade betalat hyra och allting sånt där. Måste du betala hyra själv i riksdagen? Jag fick bidrag till det. Ja. Jag fick bidrag till det, men jag fick betala själv, och sen hade jag ju min gård kvar som jag måste hålla ordning på. Det kostar också pengar. Hur lång tid var du i riksdagen? Jag satt i 4 år. Oj, varför slutade du där? Var det tiden ute eller vad? Ja, det var ju nytt val och jag blev inte omvald, därför att det blev ju... Du vet, det finns två slags fiender, som Kekkonen sa. Det finns vanliga fiender, sådana man skjuter, och så finns det partikamrater. Jaha, ja, det är rätt, de som klappar man på ryggen. Så rycklappar så går... De sätter ryxar i ryggen på varandra. Ja, men de går väl på samma skola ifall de är små? Ja. Gör du inte det och lär det samma? Ja, nästan samma. Nej, det gör det. Ja, jag hör snacka om det. Jag har inte gått till någon politikerskola. Nej, inte sådana, men de träffas ju när de på folkhögskolan runt förbi och de politiker är samman. Så gör det upp sig emellan hur du ska gå då? Ja, jag var det en tänker på sig själv i det läget. Ja. Och det tycker jag... Är det riktigt? Nej, tycker man ska vara ett lag som jobbar ihop. Ja, men ska man inte tänka på folk och samarbeta med folk också, inte på tiden? Gör en samarbete med folk istället för att motarbeta folk? Man ska arbeta för folket, jag tycker det, vad nu folket är för någonting. För folk blir ju rasande om du tar beslut över huden utan att fråga folket. Ja, det tycker jag är dåligt. Det är ju vansinnigt.
Alltså, man ska alltid försöka få dem att vara med på ett beslut som berör. Alltså politikerna till min kön, de är till för att förvalta det vi allerede har och inte försämra. Det är det. Nu är det motsatt. Nu river de sönder allt det fina vi har byggt upp. Och bygga upp några jävla sis som ingen bruk för. Ja, det finns ju en del politiker som är sådana. Sverigedemokraterna ja, vill ju riva ner mycket. Här är Avika, det rivna gamla hus som hytter helvete all vägen. Folkets rasen, ska vi säga. Ja, det kan aldrig göra. Jag glömmer aldrig almarna, striden om almarna i Stockholm. Ja, men de står skämdes där. Gör det igen. De står fortfarande, ja. Ja. Min gamla mamma var med och kämpade för dem. Kramade ja. Träd. Klättrar hon i träd nu, mamma? Nej, hon finns inte längre. Ja, men klättrar hon i träd den gången? Nej, hon klättrar inte upp någonting. Kärde sig fast med kätting där. Nej, hon bara stod och kramade då. Hon ja. Höll omkring dem bara. Det var en stor en eller bara det? Nej, allmän. Ja, men det var en på 1000 år gammal, så jag också såg den i Stockholm. Ja, det är gamla granen uppe vid tunnel eller annat. Ska bygga någonting. SVT, ja. Det var 1000 år gammal, men det var ännu värre. Tänk så tar den bort då. Ha? 1000 år gammal man. Ja, det är hemskt. Det är ju vansinnigt. Ja. Det är ju äldsta trädet som finns i världen är ju 10 000 år gammal. Ja, det står på bergen, längre på bergen. Ja, men i Sydamerika. I städerna står det inte många. I det äldsta Sverige så ska vi inte stå i freden. Vad kommer det sig att det är så vansinnigt? Var det för att visa makt, tror du? Nej, det tror jag inte. Jag tror att det är praktiska, praktiska bekvämliga. Det behöver inte gå akkurat igenom där. Det är bestämt. Det är så hoppligt att de har bestämt en beslut. Ska det vara akkurat där som de har beslutat? Om 50 år så är det spingal, vet du, likevel. Ja, det är ju alltid sånt. Jo, det blir nog så. Det som är rätt idag är alltid fel om 10 år. Men därför det fint du är något också. Ska du sälja det till någon eller? Nej, jag ska ha det själv. Vi ska köpa det samma, vad du ska ha för det? Det är säljer inte. Okay. Det är min mat. Ja, okej. Okay. Ja, det kan du inte sälja. Nej, jag kan inte sälja. Du ser ganska frisk. Jag ska ju inte äta pengar. Nej, det är många som gör det nämligen. Ja, det är för många som gör det. Många sveter med smulor. Ja, men du vet om jag säljer det här och får 100 kronor för det. Ska då går jag och köper någonting i affären för 100 kronor så betalar jag 20 kronor till den som har transporterat dit det och så betalar jag 50 kronor för den som säljer det. Ja, det är så galt. Så jag bara förlorar ju bara pengar. Ja. Nej, det är bättre att göra det själv. Ja. Bättre att göra det själv. Men du är en man av folket. Jag hoppas att du blir statsminister nästa gång du kan diktera. Ja, jag hoppas att man blir aldrig, i valet. Du får bli statsminister på ett annat sätt. Nej. Ja, får vi in ministrar i det så har jag kan jag fungera som rådgivare till dem. Nej, du ska vara i så fall EU, upp i EU ska du bli minister. Nej. Det hänger med. Där hänger vi solida folk som vet någonting som kan jobba själv. Ja, men du vet EU det är för tungt. Nej, för tungt. Du ska ha en egen säte där och bestämma allt. Det är enda sättet att göra det på, för de kan ingenting i helvete. Du menar jag och Gud. Men nej, men de kan inte jobba med sånt ting som du kan göra, det kan jag garantera dig. Jag har sett en sån svamp en gång. Nej, det finns många som har gjort det. Det finns många. Vad finns det igen? Miljöpartister. Du tänker på den där kärringen, vad heter hon? Hon är äldre damen som... Marit Paulsson. Ja, hon är... Ja, hon har nog plockat mycket svamp på. Det är så mycket, tror jag. Ja, det har hon säkert gjort. Ja. Hon har bara funnit en annan väg på ålderns höst. Okej, då tack. Det var fint intervju, tack. Du ska tacka själv. Tack för att du finns här. Thank you.